Jag ska addera svaren jag får om den här personen då gör poäng i första kastet men inte i andra. Och poäng i andra kastet men inte i första. Och jag ska förklara vad det är du har beräknat. Så då tittar vi då på vad det här är. Poäng i första kastet men inte i andra. Det är ju den. Och ner den vägen. Eller om man då gör så att man missar första. Och så sen så gör man mål andra. Så är det så där. Så om vi ska räkna sannolikheten för det här då. Så räknar vi P. Sannolikheten för att först göra poäng och sen missa blir 0,80 gånger 0,2. Sedan lägger jag ihop då att missa och sen göra poäng. Så blir 0,20 gånger 0,80. Och det här är ju detsamma som 0,16 adderat med 0,16. Så det här är detsamma som 0,32. Så det jag har räknat ut här då, det är ju att göra ett mål och missa ett skott när jag då skjuter straffkast i basket. Så svar. Sannolikheten. Som beräknas. Betyder att sannolikheten att missa ett kast och träffa ett straffkast är 0,32 om man kastar två bollar eller om man skjuter två skott och kastar två straffkast. Sådär.